ner med kamera också. För och det hade de också gjort där uppe. Vi kunde egentligen inte säga något fel när vi tittade här uppifrån. Vi gick ju ner i en tändsticksål och tittade på en sån här liten kamera. Vi kunde inte säga någonting som såg fel ut. Ja, välkomna till december månad. Det är snart jul, som vi alla har märkt. Det är lite glögg och lite pepparkakor och lussebullar. Det finns kvar, så det är bara att fylla på för de som vill och önskar. Som sagt, i år är det sista garoff-träffen för i år. Januari månad brukar vi hoppa, och det gör vi nästa år också, så vi är igång i februari. Samma tid som vanligt, första måndagen i varje månad klockan 18. Ikväll så har vi i vårt kundrum, där har vi lite polermedel och vaxer och allt möjligt för de som är intresserade, så sväng gärna inom där. Övrigt så kommer vi ha lite roliga grejer i verksamheten. Där igen ska jag börja. Ja, det är alltid kul. Jag tänkte bara ta en liten snabb uppdatering på den här tidiga bilen. Det har ju gått en månad, det bara rasar iväg tiden, och jag tycker inte jag har hunnit så mycket, men jag ska berätta lite grann vad jag har gjort under tiden nu. Så det blir en liten kort session ute hos mig där vi tittar på lite problem som man kan stöta på och bra saker att tänka på då man renoverar. Så att så blir det där. Mm. Ja, sen så ska vi titta på en motor som är en väldigt ovanlig motor för en Jaguar, kan man säga. Och den har dessutom ett ganska ovanligt fel, och ni ska få hjälpa oss att brainstorma vad det är som kan ha orsakat det här felet. Vi vet nu vad som är felet, men ni får alla hjälpas åt att lösa varför det har blivit så. Rätt svar får en isskrapa. Och man kan väl säga att det är väl kapitlet mindre roliga händelser som har hänt med den motorn. Ja, men vi tror vi ska gå och rädda den i alla fall. Ja. Ja, sen så skulle vi se om vi kan vinterbona en F-Type också här. Den är ju fulsdriven redan från början, men vi tänkte vi skulle se om den gick att få lite 550 hästkrafter och sommardäck. Även om den är fulsdriven så är det ingen jättebra idé här. Så det ska vi också titta på ute i verkstaden. Yeah. Det blir en riktigt stor jul där. Ja. Mm. Då kör vi. Då kör vi. Börjar vi hos mig då. Allt är kul. Som sagt, en månad har gått. Förra gången berättade jag lite allmänt om bilen och så, och jag har jobbat en hel del på den, men det syns inte så jättemycket, därför att jag har märkt det att när man nu börjar och ska väcka liv i saker som ju har nu stått i dvala sedan 1979-80, då går saker och ting sönder. Så att jag sa ju skämtsamt att vi skulle starta upp den, men så långt har jag inte kommit riktigt. Jag har kommit så långt idag, så jag har gjort sånt som inte syns. För när man kommer i detta skede och inredningen är beställd och ligger ute på, ja, i packrummet, kom idag. Då måste man ju se till så att innan man börjar få inredningen på plats, då är det en väldigt viktig punkt som man ska tänka på, och det är ju rostskyddet. Så jag har rostskyddat alla hålrum i hela bilen, och det passar man ju på att göra nu, för sen måste man ju tvätta rent, för att jag gör det med ett vax, hålrumsvax, ett krypande vax, och det gör man med en sån här pistol.
Och det finns två olika munstycken till. Jag har visat den en gång, men den här är förbaskat bra. I och med att det är kallt ute nu så värmer jag vaxet lite grann innan så det blir mer lättflytande. Sen har det väldigt bra krypande egenskaper så det kryper in i alla plåtfalsar. Och sedan så härdar det, men det är ju ett lösningsmedelsbaserat så att det blir en väldigt tät, ogenomtränglig skyddshinna på allting. Så det ska man ju passa på att göra nu, så det har ju tagit lite tid. Så det är gjort. Men jag kom ju så långt att jag gjorde el som sagt. Jag har kopplat ihop alla huvudens funktioner. Nu är det inga strålkastare, jag har satt dit lyktpotter. Jag har dratt alla kablar in i huvuden. Jag har mätt däremot så att jag har helljus och halvljus framme. Och alla funktionerna finns där. All el funkar för närvarande förutom vindrutetorkarmotorn som inte ger något liv i fransen. Den har jag provat på bänken innan för den har jag haft isär. Så att jag får titta på det igen. Det är nog jag som har kopplat fel. För att det finns inget spår av kodning på kablarna efter 60 år utan alla är bruna. Så man får ju öppna motorn och försöka hitta någon liten stump inne i den som inte har alltså förlorat sin färg. Och det gjorde jag ju innan och satte små tejpbitar på vilken färgkodning det var. Men jag tror jag har kopplat fel. För den har fungerat. Annars fungerar all elen så här långt. Så jag har rostskyddat. Hållit på mycket med elen. Jag tänkte ju i min naiva värld att jag då skulle kanske kommit så långt för att jag skulle starta upp bilen. Och vi beställde batterier. Nu är vi inne tre batterier, nya batterier senare som inte lever upp till kvalitetskraven. Alltså vi har laddat dem och sedan mäter man dem så att de verkligen levererar så många ampere som de ska göra. Och det verkar vara lite mer dubiös kvalitet på batterier nu för tiden. För som sagt, idag skickar jag tillbaka till tredje batteriet som inte håller måttet. Och batterier är dyra så att har man möjlighet ska man ju, när man köper ett nytt, verkligen ladda upp och se så att det tar laddning hela vägen och sedan så belasta det och se vad man får för värde. För de här skilde ganska mycket, de har förlorat cirka 20-25% av utsatt värde när vi väl mäter dem och det är inte tolerabelt om det kostar 1500-2000 spänn för ett batteri. Då ska det ju något speciellt batteri som passar just i bilen. Nej, alltså problemet med de här är ju att man kan inte ha ett rött eller ett blått batteri utan det måste ju vara svart och det begränsar ju mitt urval av lämpliga batterier. Dessutom är det ju jäkligt trångt att få i dem så att det är både måtten och att det ska vara svart. Så det är inte så lätt. Men hur som helst, nu har jag tagit ett från min bil, mitt reservbatteri, så nu sitter där ett som funkar i alla fall, så att jag kan dra runt det. Men så var ju tanken då att jag får ju i alla fall köra runt motorn, den är ju helt renoverad, den har ju bara stått nu, jag har varit runt den för hand någon gång och ser så via oljetryck. Ja, då är det så att de här tio... Jag får en kursfråga innan du får, ja. Får du reda på batteriet? Nej. Nej på batteriet? Nej. Nej, det får jag inte. Men när jag skulle köra runt starten, då är det så att på de här tidiga bilarna så sitter där ju en startmotor. Men själva startsolenoiden sitter ju inte på startmotorn. Och de här är ju också sån källa till fel på de här tidiga bilarna. De satt ju på många, Mark 2 och E-Types, ända upp till E-Type 4,2 där man flyttade nu solenoiden till startmotorn, till den nya starten. Och de här kan fallera. Och den här fallerade givetvis då när jag skulle dra runt den. Så då fick jag sätta dit en annan som nu funkar. Men jag drog runt starten, men jag fick inget oljetryck. Ja, då sitter där ju en annan kul teknisk lösning på de här bilarna. Det här är oljetrycksmätaren. Och egentligen är det en bimetall, en form av resistor. Som beroende på trycket flyttar sig ett membran som då ger signal till mätaren som tolkar detta. Och de här är ju också väldigt, väldigt opålitliga. De egentligen säger de inte så mycket om det egentliga oljetrycket i motorn. Man kan säga att det finns egentligen bara en måttstock att vid 3000 varv ska du ha ungefär 40 bar per square inch. Det är ungefär, det är måttstocket
stocken ska man gå efter. Men jag vågar inte starta en motor som inte har något oljetryck. Nej. Jag såg en video där ägaren till bilen sa precis det du säger. Det gjorde han så att han plockade upp tändfördelaren. Och så drev han oljepumpen. Ja, det kan man göra direkt. Ja. Och läste av trycket på mätaren. Ja. Nu fäller jag upp här. Jag gjorde ju så här. Jag gjorde ju så här istället, att vi har ju en mekanisk mätare. Så den kopplade jag in idag för att faktiskt få ett något värde att se. Och så när allting funkar nu med solenoiden och så vidare, då kunde jag se att jag hade nästan 3 bars tryck, vilket ju är ungefär 40 PSI. När inte motorn var igång ens en gång. Så det får anses som att ja, det var godkänt. Så att, då vet jag att jag har oljetryck. Kopplar du den på samma ställe där givaren sitter? Där? Ja, vi har gjort en adapter med helt enkelt sågat av en gammal sån här och så kopplat på. Så att vi använder samma gäng och allt. Det är ju någon sån här mycket speciell engelsk rörmokargänga som man inte hittar någon annanstans. Men då händer ju nästa sak. Och det tyckte jag var lite märkligt. Vi som har pysslat med sådana gamla bilar, vi vet ju att det finns ju, det var ju stort miljötänk från Jaguar på denna tiden, att man hade ju inga oljefilter som man slängde, utan man hade ju en lös cartridge inuti. Och de klagar de alltid på att det är sånt, det bara läcker olja och blaskar. Den packningen vill ju inte hitta sitt läge själv. Nej, det är problemet. Men jag monterade ju på nytt filter och allting sånt här. Men när jag, och givetvis började läcka därifrån nu när jag fick upp oljetrycket. Och då ser jag att den som jag stoppade dit har liksom svullnat när den har suttit. Den har blivit betydligt större än en som kommer helt ny från förpackningen. Så att jag hade läcka här, så jag fick ju ta loss oljefiltret igen och byta den då till en ny, och nu är den tät. Jag har aldrig varit med om att de här har svullnat och inte tålar oljan. Jag vet inte. Jag har varit med om det. Ja. Och sen får man inte tät. Nej, sen får man inte det tät. Så att det har jag gjort. Sedan har jag justerat gasläckage och förgasare. Tanken är ju att optimalt så får ju denna sin bränsle utav en förgasare på 2 cylinder, och då måste ju vara helt synkade mekaniskt, så att både choken ska ju öppna lika mycket, men inte minst viktigt att när du trycker på pedalen ska du ha exakt samma utslag i alla 3. Och det tog sina timmar att få ihop geometrin på allt från ända ner från gaspedalen över via de här länkagen, där varje del är individuellt justerbar på många olika ställen. Så det tog lite tid för mig att justera in detta. Men nu är jag väldigt nära uppstart, så att det ska bli mycket spännande. Jag ska ge mig på tändningen och se tändläge och lite så här imorgon, tänker jag. Så att det är väldigt nära att den växt till liv för första gången sedan 1979-80. Så det är mycket spännande. Sen har inredningen kommit, som sagt. Så innan vi går vidare, Jens, det instrumentet du har där, det är mycket snabbare än originalinstrumentet. Ja. Originalinstrumentet är så jävla långsamt, ja. Så man kan inte vänta på det. Nej, men ibland blir man orolig innan nålen rör sig. Ja, det är inget här, det ganska bra först. Precis. Ja. Vad jag brukar göra på de här bilarna, det är att jag ersätter det oljetrycksinstrumentet med en kopia som har en nylonkabel ända från mätarhuset ner till oljefilterhuset. Och det är stor skillnad på noggrannheten i utslaget, och många som tror att de har ett dåligt oljetryck och säger att de ska skicka motorn på renovering, så är det till att testa det externt från början så man får något kontrollvärde. För jag märkte på min bil, jag hade bra oljetryck, men jag har ju ett mycket mer progressivt utslag beroende på varvtal än vad jag någonsin har haft innan. Jag ser ju att den faktiskt rör sig när jag kommer upp i varvtal. Innan gick den upp till 40 och så låg den där i princip. Så gick den ner på tomgång, så gick den ner till 15-20 kanske när den var riktigt varm. Men nu ser man ju faktiskt mätaren röra sig. Och där finns 2 varianter. Jag brukar sätta den som är en exakt kopia, som inte går till 100 utan som går till, vad ska de gå till? Så säger rätt 80 eller 60 kanske. Jag ser inte nu, jag har ingen glasögon. 60 ska de gå till. Det finns ett kit som SNG säljer, men bra kit, men där mätaren står graderad till 100.
Och sedan så är deras nylonslang stålomspunnen. Och jag vill inte ha en stålomspunnen slang inne bland alla kablager inuti. Så att då köpte jag en annan firma som bara har en ren nylonslang för att slippa kortslutningsrisken när man fäller upp och fäller ner. För då rör sig alltid den här kabeln lite. Och här är ju som sagt lite ömtåliga grejer in. Men när jag satt dit dem och har gjort på flera bilar, då får man ju ett oljetryck man kan lita på. Och det är väl det som man vill med de här bilarna. Det finns ju många mätare att titta på och det är lite kul, men man vill gärna att de ska visa rätt, något sånär. Om man har lågt oljetryck så beror det väl framförallt på nedslagslagren? Min erfarenhet är att det ofta sitter i oljefilterhuset och returfjädern. Men så ja. Ligger en broms där? Ja, uh-huh. Alltså att den... Det sitter en fjäderbelastad retur som är tänkt att den ska öppna när oljetrycket blir för högt. På grund av jänsat filter. Ja, filtret är jänsat, ja. Precis. Men ibland är det så att med årens lopp så förlorar de spänster med mera, så att du har alltid olja som passerar förbi ner i returen som du inte ska ha. Mm. Och de bilar jag har upptäckt detta på eller bytt, de har genast fått bättre oljetryck. Mm. Och då har jag alltid kontrollmätt mekaniskt från början och så ändrat någon parameter åt gången där. Så man ska inte börja renovera pengar? Nej, jag tror många motorer skickas på renovering som egentligen inte hade behövt skickas på renovering. Ja. Hur mycket har ju tryckat oljetryck? De har ett jäkla oljetryck. Ja. Alltså kalla bottnar de ju mätaren när du startar, så jag vet faktiskt inte. Men ett pound per cylinder. Ja. Nej, men de ligger ju alltid uppe på 60 nästan. Och sen blir de varma så går de ner lite under max. När de är friska. Så det är, och de oljepumparna är i stort sett outslitliga. Så att aldrig varit med om att någon oljepump i en 12 har gått sönder. Så att, ja, det var lite grann vad jag har pysslat med här nu. Nu tror jag det blev att man kunde vinna en iskrapa hos Anders. Och det var väl lite modernare. Men... Logiskt sett, precis som vissa här har gissat, Bengt redan har gissat, så är det så att den tomma motorrummet i den bilen hör ihop med motorn som ligger här på bänken. Ja, ni undrar det. Är det så? Helt korrekt. Det här är en XF av en ganska ovanlig modell i Sverige. En basmodell som fanns bara 2013-15 tror jag. Där man utnyttjade väl säkert gamla kontakter som Jaguar hade hos Ford. Och så fick man köpa in en fyrcylindrig turbomotor, bensinare då. Och den ersatte ju då den här V6 bensinaren som hade funnits från början så att säga, som var lågprismotorn på de första XF-erna. De första XF-erna 2009, 10, 11 års modell, de hade ju, kunde man ju få med egentligen med S-typens V6. Och då sen så kom ju då V6:an från F-typen. Men den var ju mycket starkare och mycket dyrare också. Så då behövde man ett lågprisalternativ, och särskilt på vissa marknader, till exempel i Belgien och Italien också tror jag. Där är det så väldigt, väldigt dyra bilskatter med stora och starka motorer. Så man ville ha en lite mindre motor. Så då gick man till sitt gamla ägarbolag Ford då. Och så sa de att ja, men vi har en alldeles utmärkt motor som vi använder själva och som används också av Volvo, som kallas för EcoBoost. Och det är en fyrcylindrig 2 liters turbomotor på 240 hästar. Den är inte att förväxla med Jaguars egna Ingenium motor. Spacen låter snarlik, men det är inte alls samma motor. Den finns också på de första XE bensinarna faktiskt. Många tror att de har Ingenium, men det har de inte, utan de första XE-bensinarna har denna motorn också. Sen fick de Ingenium-bensinaren. Anders, är det inte en 2,2? Nej, den är en 2,0. 2,2 är dieslarna. Ja, det är dieslarna. Yeah. Mm. Och det är en helt annan motor. Det här är... Och så den här... Och den här bilen då, vi köpte den faktiskt som ett renoveringsobjekt. Den har haft en ägare sedan ny, gått 4900 mil. Men den gick verkligen inte som den skulle. Och vi hade då fått
då informationen från de vi köpte bilen av, en bilhandlare som var väldigt, absolut ingen skugga ska falla över dem, för de hade sagt att de trodde att, att det var ingen kompression på en cylinder och de trodde att det var något fel på en kolv. Vi tyckte det lät märkligt, men vi köpte bilen i alla fall, för vi tänkte att det här kunde ha varit lite spännande. Och vi började ju med att lyfta av toppen, för vi tänkte att vi ville ha en riktig diagnos. Jag gick ner med en kamera också först, och det hade de också gjort där uppe. Och vi kunde egentligen inte se något fel när vi tittade här uppifrån. Vi gick ju ner genom tändstiftshålet och tittade med en sån här liten kamera. Vi kunde inte se någonting som såg fel ut. Och så prövade man att hälla i olja i cylindern och mäta kompressionen då. Om det hade varit ett... Om nu kompressionen hade gått upp från i stort sett noll till... om den hade gått upp rejält mycket, vad hade då det tytt på i så fall? Det var precis. Kolvringar som hade fastnat eller någonting, va? Eller väldigt slitna. Men det hände nästan ingenting. Det blev ingen större skillnad, det blev ingen skillnad alls egentligen. Och då tänker man ju lite grann, när man inte ser någon skada och kompressionen inte förändras av att man häller i olja, då trodde vi ju nästan faktiskt att felet låg i toppen. För att om man då har en bränd ventil till exempel, där halva ventiltallriken kanske mer eller mindre fattas, då hjälper det inte att man häller i massa olja. Det stiger inte upp någon kompression. Men när vi tog av toppen så var det ju absolut inget fel på den. Den ligger bakom er där, ni som står där. Den ligger på golvet där. Allting såg perfekt ut. Den höll tätt. Man kan göra ett väldigt enkelt täthetstest hemma. Om man har tagit av då så att säga, så att man inte har kamaxlarna i, som vi har gjort här nu. Vet ni hur man testar toppen när man har tagit av den? T-röd. Ja, precis. För rinner T-röden, man ser ju hur fort den rinner ut. Eller om den, ja, det här rann den inte ut alls. Den kunde stå där i flera dagar, det hände ingenting. Så att om man då vänder toppen upp och ner och så häller man T-röd i förbränningsrummet, så ser man, är det otäta ventiler, ja då åker den ut igen. Men det gjorde det inte, utan toppen verkade helt perfekt. Så vad var då felet? Ja, då började vi försöka se uppifrån. Vi såg fortfarande egentligen inget fel när vi tittade uppifrån, eller inte mycket. Vi visste ju vilken cylinder som hade dålig kompression. Och vi tyckte kanske vi kunde inbilla oss att man kunde röra den kolven lite mer än de andra. Alltså att man tog på kolvtoppen så här och kunde rucka lite mer med den. Men vi kom väl fram till det att det är ju något fel på kolven här. Och vi måste ju ta reda på vad det är och om det går att laga motorn. För problemet här är att det här är visserligen en väldigt vanlig motor. En XC60 T4 från 2013, den har precis i stort sett samma motor, det är samma motorbeteckning, samma effekt och cylindervolym och vridmoment och allting. Men däremot är det inte en människa som kan svara på vilka som är skillnaderna, för att en Volvo eller en Ford, den är ju gjord för framhjulsdrift eller fyrhjulsdrift. Och den här bilen har ju, och tvärställd motor, den här bilen har ju motorn på längden och bakhjulsdrift. Så vi var hemskt osäkra på vad som är skillnaden, för en Jaguar-motor var helt hopplös att få tag på. Jaguar har inga nya och några skrotar i England hade inga. Det verkade knappt som de sålde några i England. Så att vi kammade helt noll på att försöka hitta en annan motor. Och då hade vi kunnat köpa en Volvo-motor och lägga dem bredvid varandra och försöka rent visuellt se vad som är skillnaden och sen bygga ihop en motor. Men då tänkte vi att vi är ändå tvungna att ta ut motorn, så då kan vi väl lika gärna, då får vi ju dissekera den. Så då är det ju så att det är här ni kommer in, det är här ni ska hjälpa oss att lista ut, inte vad som har hänt, för det är rätt uppenbart. Ser ni här, den här lilla biten av kolv, den låg nere i sumpen. Och den har ju suttit, ja den är ju lite mindre nu än vad den har varit, men den har varit här. Och när den föll av, då slutade ju också, hade ju kolvringarna ingenting att hålla emot överhuvudtaget. Så att det var inte konstigt att kompressionen försvann. Men här finns egentligen, vad vi kan säga, inga större tecken på några direkta överhettningsskador i övrigt. Här är liksom inga, kolvtoppen är inte nämnvärt skadad. Här syns egentligen inga skador som tyder på att det har gått väldigt varmt eller någonting. Så vi förstår faktiskt själva inte alls hur det här har kunnat hända.
Men nu har det hänt, så att nu får vi väl skaffa. Det är lite som Harrisburg i den berömda monologen. Så vi får ju, tanken är nu att vi ska skaffa 4 kolvar så vi får ett matchande set. Troligtvis blir det då Volvo-kolvar faktiskt, för att Jaguar säljer inga kolvar. Utan vi tänkte beställa hem 4 Volvo-kolvar och för att det kan ju hända att det skiljer lite i vikt. Och därför vill vi ha 4 stycken som garanterat är likadana. Det spelar inte så stor roll om de väger några gram mer eller mindre som en enhet. Men man kan ju inte ha en kolv som är lättare än de andra eller tyngre än de andra. Det är ingen bra idé. Men det har ingen skada inuti motorn av den biten där? Nej, alltså, det är minimala små repor som nog i sig själv knappt har någon betydelse. I loppet. Där finns ingenting som... Nej, jag vet. Ja, där finns inga... Alltså, lager, allting ser helt perfekt ut. Se om vi kan lysa in här och se om vi kan... Hur länge kan de ha kört för det här problemet då? Inte länge, bilen gick verkligen inte bra. Den var väldigt trecylindrig. Hon hade ju bytt, vi köpte den av en bilhandlare i Jönköping och de hade väl bytt in bilen fullt i medvetna om att den var trasig, va? Och sålde den också. Vi visste mycket väl om att den var trasig och att det var något ganska radikalt fel, så att säga. Men som sagt, vi får kontrollmäta det här blocket. Det här plockade vi, att vi gjorde, ville visa det för er nu. Det var bara att det stod så lägligt här till, för det här höll han ju på med nu i eftermiddag, så plockade isär detta. Så att vi har inte hunnit kontrollmäta det så, men man får ju kolla att det uppfyller specifikationer och så. Men egentligen så ser vi ingen anledning till att det inte ska fungera. Resten av motorn ser ut som ny invändigt och den har gått 4900 mil. Så att det blir nog nya kolvar och nya packningar till hela motorn och sen... Man använder stakarna. Stakarna tror vi inte heller att det är något fel på det. Då får man ju rätt in själv. Precis. Så att... Antagligen, där finns det är perfekt historik också för övrigt. Annars är det så att man brukar kunna skylla på bristande skötsel när det händer saker. Men här finns väldigt bra historik. Sen kan man ju fundera lite på det. Jag vet faktiskt inte riktigt det. Det slog mig först nu, men det hon bytte ju in bilen och vi kan ju såklart inte göra någon anmälan när vi har köpt bilen i ett skadat skick, men man undrar lite varför hon inte tog det här via försäkringen på något sätt. För att bilen har gått så lite. Kan det vara något fel på själva kolvmaterialet i kolven som gör att det sprick? Ja, det är det vi börjar fundera på, om det här är någon sorts... Alltså, ja, det är samma bit som har... Där är en spår. Ja, där är ett spår där, ja. Och där. Och det är den biten. Det är precis den biten som fattas. Ja, det är en konstig kolv. Den ser lite skum ut. Vi kan ju skicka runt den här lite så att det samlade gänget experter här kan få se på den lite. Eller så kan man få komma fram och titta på den om man vill. Den är ju lite smutsig såklart, men det är inte så farligt. Ja, den är ju väldigt speciell det här att det sitter... Det är liksom öppningar där emellan på något vis liksom. Den är liksom lite ihålig där. Då måste vara någon liten bit till som ni inte... Ja, det ligger mycket mer skit här. Ja, det måste vara det. Ja. Här är liksom... Ja, lite mindre. Ja, du ser här. Här är lite smulor. Ja, här är smulor och bitar av kolvringarna och så. Så att... Men det som du ser, så ser den ju bra ut uppifrån. Så det är ju liksom... Det är ju där som man säger en normal... Alltså en normal kolvskada börjar ju upp till där det är varmt. Inte ner till. Nej. Nej, det sa vi också. Tänk om den hade haft manuell, hade man tänkt att man hade kunnat övervarva den på något sätt, men nej. Ja, det är jättemärkligt fel. Det måste vara något svaghet i materialet. Ja. Vad sa du? Det måste vara. Ja, jag skulle tro det. Det är en svaghet i materialet, måste det ha varit. Ja. Ja, det är nog... Kan du... Fasit. Vad sa du? Vet du? Nej, ingen aning. Nej, vi vet inte var. Då kan man gissa på vad som helst. Ja. Alla är nyskap. Ja, precis. Ja. Bosse får komma också och släppa fram Bosse. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är med handtag.
Vad är felet på oss nu? Vad tror du har hänt? Det är för sent. Ja. Jag är inte här så varmt på bilen. Ja, du har ju två sådana. Och sen kompressionsring emellan. Ja. Jag tror de när de har monterat. Du menar att gapen har suttit fel så att förbränningsgaserna har kommit ner där, menar du? Nej, det har liksom, men det har nu blivit en försvagning i någon av dem som sitter emellan. Yeah. Bakom på hus. Ringen ligger här över. Den går sönder. Ja, vi skickar den till Bosse här. Ni har inte sett någon sån innan? Nej, vi har inte sett någon sån innan. Nej, vi har inte sett någon sån innan. Nej, men jag menar sån kolvskada. Nej, aldrig. Nej. Jag måste säga att jag får någonting. Ja, just nu inte mycket hals faktiskt. Nej. Så är det två. Vad sa du? Ja, rent material faktiskt. Ja, men säkerligen. Det är ett rent material. Ja, jag tror vi tror det också. Men... du har ett förbränningsuppdrag, det syns. Det är inte så att det har varit en detonation i den. Det är möjligt, men... Och vad är då detonation? Är det förbränning upp till 100? Blir det 100 meter per sekund? Mm. Men det syns egentligen inget konstigt åman på kolven. Nej, alltså det har hänt. Alltså det är en fruktbrusning. Ja, den har varit varm där. Men den är ju svartare än på den. Ja, det är det. Men det kan ju ha hänt under... Efter. Ja. Ja, alltså värmen har ju uppstått. Där och så gått in där. Gått ner. Ja. Därför att när den tänder så... Ja. Och det folk inte tänker på är att när flamman, alltså förbränningen, trycks ihop så ökar temperaturen så in i helvete så är det som en skärbränna. Mm. Ja, och den har inte gått snålt för då. Det är otroligt. Alltså, om temperaturen ligger på ungefär 1000 grader här uppe. I det ögonblicket det börjar läcka. Du kan titta på en avgasventil så är den precis med skuror till dem. Det är för att rök, alltså hastigheten på gaserna ökar temperaturen tiofalt. Och så blir det precis som en skärbränna. Det är precis det som händer när du bränner med hjälp av syrgas. Då ökar man temperatur. Och det är som har hänt här också. Men det har inte hänt förrän detta har rasat. Detta har rasat först. Men det är så här, Rolf. Det har gått in där förmodligen. Och sen har du gått ut där så har det blivit inte ut. Men varför? Ja, men sen... Ja, det är materialfel. Det är ett materialfel. Ja, men materialfel, det är inte första golven de har gjort ju. Nej. Men då blir det inte materialfel på en av 3000 golvar. Nej, det blir inte. Så det är lite långsökt. Ja, fast det kan ju vara lotteri. Ja, men det är lite långsökt. Men det handlar om sannolikheten. Det är lite mindre. Ja, det är väldigt trän här inne. Ja, den gick bara på 3 cylindrar. Ja, just det. Det fanns... Ja, det fanns... Alltså, det ingen komp i den sidan. Nej, det var ingen komp alls, utan den gick ju... Alltså, den lät ju så här. Alltså, det lustiga var inte... Ja, men det var fullt körbar. Vi körde inte hit, utan den åkte in färgarna från Jönköping. Men när det stod på tomgång så hörde man det ju väldigt tydligt. Det gick ju... Alltså, så här. Sen har jag suttit kvar. Men sen så, om man varmade den lite så tyckte man ju att den kom på den cylindern. Men det gjorde den väl inte, men det kändes så liksom. Ja, lite hör det. Ja. Klädde mig också. För kamerans skull så kanske det är bättre att man har emblemet på rätt håll. Det är lättare att läsa. Det var väldigt snygg. Ja, precis. Det var väldigt snygga norrkapslar. Det är den här långsamma mutterdragaren vi använder här. Nu när man blir filmad och allt så. Tiden är glansen utav kameran. Ja, precis.
Nej, precis. Men nej, jag bara drar för hand. Sen kommer momentnyckeln alldeles strax. Allt enligt instruktionerna. Jo, det är rekord. Då ska man då dra den först 15 Nm, sen 70 och sen 125. Så har man gjort det rätt och då får den... Det är därför jag har glasögonen med mig. Då... Så snart vi slutar filma. Bunten av. Ja, precis. Det fastnade i hålet. Ja, ja. Som om du bara puttar på mig så att... Så att... jag blir färdig med den. Du kan köra denna, kan jag köra min pilbeam. Känner man lite... Ring rost. Nej. Det ska säga klick. Precis. Nu har jag dragit första. Ja. Hur mycket har du? 75. 175? 75. Newtonmeter till att börja med. Så. Ska vi upp på 125. Men när du nu dratt dem så, ja. Då varvar de aldrig efter oss. Nej, egentligen inte. Ja, men det är också en gammal karmbord. Ja, exakt. Har du gammal färg och så? Ja, exakt. Jag satt inte på den då. Nej, det står just det. Så, då arbetet utfört. Sen så är bakom kameran så byter vi de tre andra alldeles strax. Mm.